jag som är far till bruden ska vara lite kluven nu att ha lämnat bort min dotter. Men det är jag inte. Jag känner bara lycka och stolthet idag. Att som förälder få sitt barn växa upp och utvecklas en obeskrivlig känsla. Om du någon gång har funderat varför jag sparat på dina barns alster. Trots att de kanske inte är några mindre konstnärliga teckningar. Så jag kan tala om för dem att få glädje att följa med sitt barns utveckling och att jag har den kvar. Så tror du att det bor i ett eget hus har man plats. Har man 4 stycken svampar så det är mycket av den varan. Mjukisdjur med mera. Idag Elisabeth har du tagit det viktigaste steget i livet. Du har gift dig. Teckningar kommer fram ibland när man har rensat bland sakerna på vinden. Och jag blir glad att se den och tänka på din barndom. Emil, hur skulle jag varit kluven när hon får dig som make? Elisabeth känner dig bäst. Har du goda egenskaper knappast någon kunna undgå. Elisabeth, du ska berätta vad som hände på dig. Särskilt hon tycker om att fiska. Enormt mycket att fiska. Mycket strömming vart det när det gick till strömmar. Jag fattade hon bar sig åt. Hon fick alltid trassel. Att det var som ett jäkla stor nystan med krokar överallt. Hon fick massor, hon fick mest fisk av oss alla. Det är helt otroligt. Bra. Och sen sa till. Hon har hjälpt mig och mina andra barn i garaget. När man mäcker med bilar måste man ju svetsa ibland. Va? Jag kör bil för 500 bagare, då är det lite ross överallt. Och då har de ses som brandvakt. Och de har läggt under och svetsat och börjat brinna lite överallt. Då har de fått en hink med vatten och de ropar, pappa det brinner! Okej, då var det strikt då för Fabian. Vad gjorde de det? Och så har de luftat bromsar och nu får jag ta till Johanna, mitt barnbarn till hjälp alltså. Okej, Emil, du då? Ja. Alltså, nu kom en rolig grej alltså. Det var hos en midsommar en gång. Ja. Och då skulle vi sova över i vår husvagn. Ja. Och då hade jag glömt att leva ner stödbällen bak. Ja, och den tippade va? Ja. Bällen ligger bak. Och jäklar, men då orkade jag leva ner. Så vi fick röra sig väldigt försiktigt i den bak. Och sen dagen efter då, skulle du åka och köpa rakgrejer. Och det åkte vi till Liden då. Men det värsta var att roligaste var att hon hade lånat Elisabeths sparkdräkt, eller det var en pris, lila var det. Och blå jacka. Och jag åkte iväg till min tvåsitsiga cabaret 557 till Liden. Och vad folk tittade. Det var underbart sen där, i affären. Det löste upp i affären. Det är häftigt alltså. Jo, du är välkommen till familjen. Elisabeth och Emil. Först så vill jag förstås önska er lycka till i ert kommande gemensamma liv. Utan att för den skulle ha något facit på hur man ska lyckas skulle jag ändå vilja ge er mitt recept på några saker som jag tror att det är viktigt att tänka på för att få ett fint liv tillsammans. Jag tror att man ska vara generös med att visa varandra kärlek och omtanke. Och jag tror att man ska respektera varandra och ge varandra frihet och möjlighet att utvecklas. Och jag vet att man måste se varandra och hjälpa varandra och stötta varandra och inte minst vara snälla mot varandra. Bravo! Det finns säkert många fler saker som man kan tänka på, men dessa är i alla fall en god början. Jag vill avsluta med att höja en skål, om ni har något kvar, för brudparet och önska er ett långt, lyckligt liv tillsammans.
klar än. Jag kommer ihåg det nu innan jag började gråta. Det kan jag hålla på hur länge som helst. Men jag skulle också vilja vända mig till Elisabeths dotter. Johanna. Och tacka dig, Johanna, för att du har utnämnt mig till din bonusfarmor. Det är jag väldigt stolt och lycklig över. Tack Johanna. Och vet du vad? Jag vet och är övertygad om att du kommer att bli en fantastisk stora syster. Skål Johanna! Mm-hmm.